Nu. Hej och välkomna. Det är Lillkungen som är äntligen tillbaka på sin YouTube-kanal med roboten 98 med en helt ny serie som heter Robert. Det var en miljon blocks vandringen och sånt. En miljon blocks vandringen till vårt hem. Ja, vårt hem. Där vi ska slå oss ner och bo. Där vi egentligen redan bor. Ja, vi har redan byggt lite, men vi bara nej. Vi bara nej. Vänta. Så helt varm. Vi kan dra på F3 här. Så ser ni här att det står en miljon. En miljon. Så ja, i det här avsnittet börjar vår resa mot hem. Och det var det på det här blocket räknade du ut då. Ja, det här hållet är det. Ja, det här hållet. Och när vi kommer till minus 192 så ska vi gå några block till vänster. Några typ 100 block till vänster så kommer vi att vara framme. Det är i alla fall sista avsnittet. Vi går nog inte en miljon block rakt av här nu. Nej. Och det enda vi kommer använda, vi kommer inte gå ner i några gruvor för då kommer vi bara fucka ur hela programmet och ja, jag vet inte vad. Och det blir nog mycket båtresor och om det är så att det blir för mycket hav och sånt så kommer vi inte spela in såna sträckor. Ja. Skojar du med eller? Vi kommer du kommer klippa bort dem. Jag kommer klippa bort. Ni kanske ser den här marken, men jag såg inte den marken här. Vi kanske bör ta lite träd direkt. Och typ börja döda lite. Det enda vi kommer ha med oss sen, det är ungefär en furnace, lite kol och sten. Ja, alltså det vi kan få tag i. Alltså, så nära ytan som det bara går. Yep. Eller så kommer vi börja elda trä. Ingen järn eller guld eller sånt. Det har vi hemma. Rätt så mycket av. Ja, relativt. Jaha. Gör du en arbetsbänk eller? Ja, det kan jag göra. Ja. Bara se den här zombien brinna där nere. Jag vet inte var den kom från, men... Nej, inte jag heller. Han måste ha väl klättrat upp. Dö nu. Han kommer inte upp här. Han hinner att dö. Där du är. Ja. Ja. Trä. Nu har vi ju redan fått den här achievements här, så de dyker ju inte ut. Nej, det är fan skönt också. Jag ska ha ett svärd. Nu höll jag på, alltså jag är så van så jag höll på att göra mig en pickaxe här direkt så... En yxa. Ska du ha en yxa du? Ja, yeah. Klart man behöver en yxa. Ja, bygga ner träd. Jag tar lite kycklingar här då under tiden. Tänkte jag. Yep. Det kommer bli en lång resa och vi kommer att resa dag och natt. Ja, både och. Om vi inte får tag i ull då så att vi kan sova oss igenom nätterna. Det värsta i alla fall. Ja, de nätterna som det blir för svårt, men annars så måste vi vara vakna på nätterna. Ja, och när vi dör så, det är också en grej. När vi dör så är serien slut eftersom att då kommer vi respawna i stan. Yeah. Ja, så... Förutom om vi har sängar och har sovit någonstans. Ja, och inte har tagit upp sängen. Men då har vi ju tekniskt sett i stan, för vi har ju spawn point typ i stan ändå. Ja. Slutet nära början kanske till och med heter om jag dör här nu. Det skulle vara episkt om jag dör. Nu. Ja. Ja, jaha, det var den serien. Ja. Kul för den.
Jag har 2 ull, så... Ja, jag har 24 trästockar. Och nu vi mejar alla djur. Det finns inte ett enda djur som alltså går fritt nu, så... Inget djur skonas. Nej, den där kaninen sprang lite för fort, jag orkar inte jaga honom. Där är till får. Död får. Hur många ull har du? Ett. Och så har jag två stycken. Jag har 3. Vi kommer också hålla koll att vi är ungefär på rätt radar, så ja. Det är vi. Har vi tillräckligt med trä nu eller? Hittills menar jag då. Ja, vi har 64, 45 än så länge. 64 och... Ja. Ska vi vandra ut här då? Har du arbetsbänken? Ja då. Ja, då går vi vidare då. För vi behöver inte så lång resa kvar. Fy fan. 999 780 block. Ja. Har vi kvar att resa? Det kan nog gå nog ganska rätt. Du, Roman. Det kan gå rätt så fort. Aha. Dåligt skämt. Dåligt skämt. Du får en sån bara för det dåliga skämtet. Nu logga Omen in. Jaså? Ja. Här bara vi inte blir störda nu här. Nej. Det är nog ganska lugnt oss. Det är om Ludde loggar in. Så blir vi störda. Då blir vi utvecklingsstörda. Schysst du är. Schysst. Det där var lågt. Det var lågt. Ja, det var det. Det var skapligt lågt, Robban. Oh shit, jag gick nästan över den kanten. Det hade inte varit bra. Vänta, sa vi så nära ytan som möjligt? Ja. I princip så skulle vi kunna gå ner och hacka i denna. Ja. För det är så nära ytan som möjligt. Ja, det känns lite onödigt dock. Ja, det gör det. För att då måste vi gräva oss ner och sen gräva oss upp på något vänster. Kanske lite sten. Lite sten. Ja, fixar du det? Ja. Kan jag få din yxa? Varför ska du ha en yxa? Jag tänkte ta det här trädet. Ja. Akta, den kanske välter över dig. Ah, nu var jag elak. Nu var jag elak. Nu var jag grym. Jag antar att jag kommer få en 64 med sten från den här pickaxen. Ja, det räcker nog gott och väl. För då har vi så att vi också... Och ta kol också. Ja, om jag hittar något på vägen. Så, ja. Ja, det finns typ här nere. Jag såg det, typ. Annars så bara tar vi och gör träkol. Ja, men det går också. Här är det typ planker. Nej, det är planker som eldar logs, va? Jaha, vi närmar oss första natten. Och svårighetsgraden är normal. Så jag gömmer mig. Men kom hit här då. Jag kommer till dig. Det är mysigt här. Ja, det är mysigt här. Det är mysigt här. Kinosk. Vad fan? Diorite, vad fan gör du här? Ja, jag hatar sånt där. Alltså det förstör de här blocken. Det kan ni lämna en kommentar. Vad ni tycker om diorit och de här nya kan jag inte prata. Sorterna. För att... Sorterna på skånska. Ja, precis. Lite skånska över det hela också. Men ja, de här sorterna då. För att jag tycker de förstör lite av upplevelsen, men de är jävligt snygga att bygga med. Ja, så de borde minska källorna lite. Ja, faktiskt. För att... Jag tror jag fick ut ungefär av en källa så här. När vi byggde lite borta i stan. Så fick jag ut ungefär... Jag tror jag fick ut typ 264 stack av en sån här ställe. Ja. Crafting table. Måste ha den. Den kan vi inte lämna här.
Akta dig. Månen, den lyser. Det är lysande. Och någon lyser bakom dig. Vad fan. Nyser. Någon nyser så att det lyser. Nej. Nu har man en stenyxa. Ja. Och ett stensvärd. Robban, ja. Vad är klockan? På Reddit? Nej. Minecraft. Det går inte kolla. Oh, jävlar, jag trodde du var en jävla spindel. Tror du jag var en spindel? Ja. Vad är det för fel på det? Ja, men du kom bakom mig med ett jävla svärd och petade mig. Fan, jag petar inte dig. Du petar mig. Aj. Ska vi gå vidare eller? Ja, vi sticker. Det här är tråkigt. Ja. Hugg bort. Ja, jag var på väg, men du ställde dig i vägen som ja, vanligt. Ja, men det, du vet. Lite röd färg ifall vi får läder. Ja. Fan. Varför kan jag inte slå den blomman? Varför kan jag inte gå? Jag springer, det känns som. Kommer du? Men ta det lugnt. Ta det lugnt. Oh, jävlar. Skelett. Går du fram? Nej, han kommer istället. Swag. Och nu snöar det också. Och där kommer en zombie också. Och så kastar du ditt svärd. Och där sprängdes ditt svärd. Nej, jag har det. Aha, jag har nödmat. Vad är nödmat? Det är ruttet kött. Oh. Okej. Okay. Den buggar lite så. Ja, men det, du vet ju, det var många som vi fick vänta på. Ja, det är sant. Liksom, jag hackar liksom fram block för block. Jag laggar inte jättemycket alltså. Går vi på rätt linje nu? Bara snabb fråga. Vänta lite, jag ska bara... Ja, vi har gått några block i alla fall, så... Så vi sen går till 10 chans och se om det ändras. Nej, det är server. Ja, men då... Ja, men vi är rätt. Det är vi. Vänta, jag måste bara... Nej, vi behöver... Ja, men, oh! Lite längre på höger. Robban, fan! Ja? Hjälper du mig, eller? Jag har själv problem här. Nej! Aj, jag sitter fast! Var är du? Nej, jag vet inte. Jag springer för mitt liv. Jag har typ 1 HP för fan. Det är ju värsta hardcore här. Det är fan hardcore, för att om du dör så... Då är det över. Gräv ner dig. Helvete. Det är fan creepers överallt. Ja, jag tror jag såg dig. Jag är i marken just nu. Jag håller på att testa alltså, typ. Där har vi ju varför jag inte ser ett skit också. Tack Albin. Ja men åh. Ja. Ja men du kan inte Jag kommer ingenstans. Nej. Och ja. Jag så. Han kan inte skada oss. Vi får många. Du rör bara inte på dig. Nej, jag bara står här och hoppar. Hur mycket HP har du? Jaha, det var ny. Här var det mysigt. Mm.
Så. Så ja. Har du mat? Jag har lite mat. Annars får jag använda nödmaten. Jag tror jag använder nödmaten. Hade du sten? Sa du sten? Ja, det har jag. Jag har arbetsbänken. Bygg en ugn. Ja, nej men har du trästockar då? Ja, det har jag. Så, en ugn. Jag måste bara vänta i några sekunder till. 5, 4, 3, 2, 1. Sådär ja. Jag fick tillbaks lite mat i alla fall. Ja. Vad väntar vi på? Ja, du måste sätta i stockarna där uppe ju. Jaha, det här var ju mysigt. Ja. Det är tuffa tider för en del. Och jag har fucking ingen pilbåge på mig. Ja, du fick det väl från ett skelett. Om vi får tillräckligt med mjöl och sånt så kan vi ju faktiskt bara snabbfarma någon gång. Ah, benmjöl. Ja. Ja. Alltså. Två frön och ett ben. Men det räcker inte. Jag har två ben. Ja, 9 benmjöl där från det. Oj. Jag trodde den här resan skulle bli enkel. Man ner i gropen här. Va? Så att man slår ihjäl dem. Vem pratar du med? Dig. Aha. Så, nu har vi 7 träkol och det grillar jag 7 kycklingar med. Alltså det räcker med en träkol för att grilla den tror jag. De 7 kycklingarna. Ja. Men det är lika bra alltså. Jag la bara träkolet i. Chicken, jag måste faktiskt äta en kyckling. Ja, det bör jag också göra. Men jag har lite råttet. Jag har lite rå råttfår här så jag käkar upp det. Du har ett rått får. Ja. Det kan ni också lämna en liten kommentar om vad ni tycker att nu äntligen att man kan få lite mat av fåren. Det kan man säga svaret på direkt. Det är jävligt bra. Eller tycker ni att det har blivit för enkelt att få mat då? Det börjar bli lite ljusare, men tyvärr så är det ju snö så att monstren dör inte. Ja, vi får vandra ändå. Japp, det får vi göra. Och om det blir i nödfall så rushar vi. Men du går först. Nu tvingas jag ju. Du måste ha en pickaxe eller någonting om vi ska ha ugnen. Har inte du någon? Den gick ju sönder. Skit i ugnen, vi tar bara det som är i den istället. Ja. Det är din kyckling klar. Jag kan inte prata då, det är din kyckling kvar. Albin, jag försöker få oss härifrån. Sluta gå i vägen. Hela jävla tiden. Tyst. Och se här, vi behöver några block åt höger och sen så. Fortsätt då. Nej! Du bara sticker, du bara ner. Nej. Vi gör så här, eftersom att Robert lever så ses vi här i nästa avsnitt. Och då ska jag bara, ja, ta mig hit på snabbt och enkelt sätt. Och ja, perfekt. Eftersom att Robert inte dog så kör vi vidare härifrån. För att vi sög. Så, ja. För att du sög.
Käften, det var ditt fel. Ja, vi hörs i nästa avsnitt. För att vi måste också fixa lite grejer. Ja, hej då.